För att hantera lokstödet, tänk på att ni måste ha en roll som är aktivitetsledare. När ni kommer in i lokstödet under aktiviteter kan ni lägga till aktiviteter eller söka på aktiviteter. Vi ska först visa hur man lägger till en aktivitet. När ni kommer in här väljer ni allra först vilken typ av aktivitet det är. I det här fallet väljer vi träning. Ni kan sedan också välja vilken idrott det är. I det här fallet har föreningen två olika idrotter. Vi väljer den ena, orientering. Vi skriver in namn på aktiviteten. Platsen där ni är och bedriver aktiviteten. Ni slår in ett datum då första aktiviteten äger rum. Och en starttid på aktiviteten och en sluttid. Är det en heldagsaktivitet klickar ni i den här rutan. Här kan ni också välja att välja en viss typ av upprepning. Ni behöver inte ha en upprepning, men har ni träning en gång i veckan kan ni till exempel välja upprepning vecka. Här visar den upp vilka veckodagar. Veckodagen känns av på det datumet du har valt. Tränar ni två dagar i veckan kan ni välja att klicka i två dagar. Till sist uppger ni en datum som er aktivitet slutar på. Längre ner kan ni lägga till personer från ert medlemsregister eller grupper som hämtas från ert medlemsregister. I det här fallet väljer vi utbildningsgrupp och klickar på lägg till. Glöm inte att uppge den som är ledare för gruppen. I det här fallet fanns endast en person i gruppen. Jag klickar på ledare då den personen är ledare. Sen klickar jag på spara aktiviteten. Aktiviteten är nu sparad. Jag hittar dem under sök aktivitet. Här hämtas de aktiviteterna upp som har varit och de aktiviteterna som tillhör dig som ledare. För att registrera en aktivitet klickar ni på öppna. Här kan ni göra ändringar som krävs. Ni kan lägga till fler personer eller flera grupper. När ni känner att ni har skrivit in det som behövs klickar ni på registrera och aktiviteten blir registrerad.